Hej och välkomna till KK Raw och varmt välkommen Lasse Lundqvist. Tack så mycket. Du Lasse, som arenachef så följer du naturligtvis ombyggnationen och har följt den väldigt, väldigt nära. Kan du beskriva lite vad som händer bakom oss? Ja, det som händer nu, om man säger de skarpa kraven vi hade, det är ju det här med sargen måste bytas. Så att där har vi förberett, den upphandlingen är klar av kommunen. Och nästa krav är också belysningen som vi då håller på, kommunen håller på att upphandla. Så att just nu ligger vi mycket i planeringsfaser. Sargen har vi ett slutdatum när den ska besiktigas och det är slutet på juli. Så att just de sakerna tycker jag går framåt och håller tidplanen. Vi kommer också här om två veckor sätta igång och börja frysa is i bihallen för de olika konståkningen ska ha och sen vår egen hockeyskola. Mm. Ja, det kommer hända väldigt mycket på kort tid, eller måste hända mycket på kort tid. Och denna veckan är ju egentligen den första veckan när man verkligen kan ta ett spadtag. Vad kommer hända härnäst nu när det gäller arenautbyggnaden? Ja, det som är mycket nu med arenautbyggnaden, det är ju mycket projektarbete, mycket ritningar som ska fram och vi ska hålla på att titta på mycket detaljer, omklädningsrumsdelar, hur vi ska få in att få det på det bästa optimala sättet också. Spartag vet jag inte ännu riktigt utan det blir nog vecka för vecka här innan vi ser vad vi kan komma igång. Men det är mycket planering nu. Vad är det första stora konkreta man kommer se som man börjar med? Vad jag har hört då det här så ska man försöka samköra entré och vaktmästeri och omklädningsrum i alla fall. Det är väl där man kommer kanske märka någonting här. Om det blir något innan semestern eller att om man kommer jobba under semestern, det har vi inte fått någon klarhet än. Nej, men vi kan väl säga så här Lasse, att vi följer det på nära håll och vi återkommer så fort man sätter spaden i marken här. Jajamensan, och vi får hoppas och vi kommer att få vara beredda på att vi kommer att få jobba vecka efter vecka egentligen när säsongen också går igång. För allt kommer ju inte att vara klart här, när vi har seriepremiär, men ett gott humör så kommer vi lösa det också. Perfekt Lasse, det låter jättebra. Vi återkommer i frågan. Tack så mycket. Tack för det.